Vi har kommit upp på utsidan i spåren, provar nummer 11 Ukobalo som det tar bra för. Här kommer 11 Ukobalos. 11 Ukobalos fram till Grasso Canio 5 Day Composite som har lite problem på innerspår, utan det är i slutet att handla om två hästar nere från kön. Provar också 7 Nemo Adamas. Men när vi är inne på upploppet så är det Grasso Canio som stretar emot invändigt och har kopplat greppet. Ukobalos provar, men Hans Kreba så är han på väg mot en ny seger mot Roa. Den sista biten 100 meter är kvar. Han är på väg att vinna. Det här var smått imponerande faktiskt. Nummer 4, Grasso Canio. Tredje raka seger med Grasso Canio och gör ta sin andra dagsseger för Hans Kreba. Så offensiv styrning igen. På 1200 kvar fick resolut svar länge. Ja, ja, det här var ju en riktigt rejäl insats. Så... Du får ta till den här nu alltså. Ja, verkligen. Jag får göra det. Nej, men det här var ju en riktigt bra insats. Länge i tredje spår och sen håller undan för ett gäng smygkörda hästar. Ukobalos såg ut och... svepade dem. Ja, men det är bara ut över upploppet också. Och sen kom väl Maharania Jones också längst ut i banan. Mm. Spurtade återigen fint efter ett jobbigt utgångsläge då. Rätt så favoritbetonat på Kalmar efter fyra avdelningar på V4. V5 va? Vet du, Leon, hur många... segrar Hans Krebens har som tränare alltså de senaste 8 starterna? 6. 7. 7. 17 också. Osborn Klipp var det som förlorade, annars är det 7 segrar av 8. Det är ganska bra. Det är bra stallform. Riktigt bra. Procenten är i ordning. Verkligen. Inför julhelgen. Så kan det vara. Kuskinsatsen är offensiv och det är som vanligt när det gäller Krebas. Han brukar vara offensiv. Jojo från Frankrike, tränad och körd av Hans Krebas. Vi hälsar Hans hjärtligt välkommen in till vinnarseken för andra gången ikväll. Denna gången tillsammans med nummer 4, Grasso Canio. Och prisutdelare för Alcell är Robert Bjurling och för kanonaden Niklas Larsson. Här kommer Hans Krebas efter segern med Grasso Canio. Och ja, det var en svettig uppvisning vi fick se här i lopp 6. Hästen tar sin tredje raka seger, 50 karriären. Och Hans Krebas, han tar sin andra seger ikväll, vann ju lopp 3 med Daydream Rapida. Och har ju en hög segerprocent för stallet. Och vi ska se vad han har att säga efter det här. Gratulera! Tack så mycket! Vad var detta? Nej, hon är ett monster så man blir lite rörd faktiskt. Hon får ju ett jäkla pisslopp. Hon fick ju samma lopp som hon fick på Axelvalla. Hon klarade det. Så tempot gick ner så jag tänkte att jag kan gå till dörren. Men det gick inte. Vi fick hamna där igen i tredje spår. Så det, jag tycker lite synd om henne att hon får springa där ute. Men det är bara framåt för henne som gäller. Men jag hade hellre haft kört en lite lugnare lopp såklart. Det är ju inte kul som sagt. De gångerna hon har varit likadan och då nästa dag och ju lika pigg som hon var innan. Så hon äter ju bra efter ett lopp. Det är ju för mig som tränare, det var viktigt att hon mår bra efter ett lopp. Men ska det gå att vinna med en sån här resa? Nej, det går inte. Men hon gör det, hon fixar det. Så det är det underbara häst som sagt. Hoppas hon kan lugna ner sig lite grann mer och mer. Men detta har vi i alla fall. Vad tänkte du i början på upploppet när hon svarar på hästen utvändigt igen? Ja, exakt, hon kom själv. Då har hon ju lite, jag har ingen pisk med mig. Inte att jag tror att hon går på pisk. Men för därför har jag ingen pisk med mig heller. För att ingen pisk med henne i alla fall. Så när hon ser dem utvändigt, hon bara tar i. Hon ville vara först bara. Så hon är en jäkla skallare madammen. Så det är ett monster, men med alla monster på ett fint sätt kan man säga det. Trodde du den här utvecklingen när du fick in hästen i träning? Nej, inte så. Nej, så tack. Jag hörde väl att han var en kapabel häst även hos Normos, men Normos, ja, hon gjorde bara 2 starter. Jag vet inte varför, men sen fick jag henne och jag gjorde lite, jag fick en veterinär och kollade på henne och hon hittade lite små saker. Min massör har gjort en kanonjobb med ryggen och sånt och vi har en jättebra bra vård på henne och på de övriga hästar såklart också, men jag har haft en jättebra team bakom mig och då får man såna framgångar framförallt med henne. Det är jättekul. Så alla Conti och Confrall i måndags på Mantorp, det blir ju sån grej att många som uppskattar att det går så bra för en sån häst som kommer från Norm också. Du har haft många fina hästar, men kan det här vara en bland de bästa?
redan nu. Ja, absolut. Hon är kapacitet att komma bli en riktigt, riktigt bra häst. Men som sagt, det går inte att lägga på så mycket innan och sånt. Men det får vi se lite... Så galen ut innan idag. Ja, och fast hon var lite lugnare faktiskt som sist på Axelvall. Då var det ännu värre. Men ja, som sagt, det är svårt. För hon är ju stressmadam. Hon är hemma och hon är väldigt snäll och står lugn. Eller inte, men hon är väldigt lugn hemma. Men på banan och sitt tävlingsbana hon blir hon tar i så att säga. Så då, men jag känner mig inte orolig så, men det är klart man blir lite orolig när de pullar så mycket. Grattis! Tack så mycket!